skott. Gränden var helt tom. Din pappa var någonting på spåren. Det rörde ungdomar som utmanar varandra i livsfarliga, våldsamma tävlingar. Skjutningen kan ha att göra med det. Fienden kommer att attackera dina svagaste punkter. Fienden kommer att sikta på det som betyder mest för dig. Så det gäller, brorsan, att du står på fötterna.